att jag har en ny lucka här. Så det vi kollar den tycker jag. Här borta. Den är inte så spännande egentligen så, för alla vet ju vad som kommer hända så, men det är ju ändå en lucka. Okej. Oj, oj, oj! Och här kommer en till, faktiskt. Ja, så är det. Här borta. En ny lucka. Titta, vad fin. Ja, den är... Okej. Ja, alla vet ju vad som händer här också så. Men tänk om inte det händer den här gången. Spännande. Okej, vi kollar. Kolla luckan! Den öppnades och stängdes där. Ja, okej. Kolla injurstämningen. Fantastiskt.